السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की शफ़क़तों Islams givmildhet, incidenter kring detta kommer jag att ta upp. Sheikh Yaqub al-Isa berättar att den utlärde Messias al-Islam var så givmild likt ett hav, stormande hav. Och som ett moln som fällde diamanter och pärlor. Detta var särskilt under månaden Ramadan, då han brukade ge på de mest dolda och utmärkta sätt. Och det mest dyrbara han kände han inte minsta tvekan inför. Detta finner vi utöver hela hans liv. Även innan hans anspråk så visar den sig på sitt sätt. Mia Ghaffara Sahib av Kashmir berättar om denna egenskap hos den utlärde Messias al-Islam. Och säger att när han gifte sig så gav den utlärde Messias honom 2 dyrbara smycken. Detta var innan hans anspråk, då han levde enskilt. Sheikh Saab berättar att det här var inte ett ensamt exempel. Det finns flera incidenter som belyser detta. Det fanns inte något tillfälle då den utlärde Messias fick en begäran om någonting och han inte gav det till honom. Eller att han kände behov hos någon och utan att han frågade hjälpte han honom. Han var den mest givmilde av alla människor. En kvinna berättar att en gång hände det att den andra kalifen, Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Sahib, skulle gifta sig. Och det kom en fattig kvinna hem till honom och började slå på sin trumma. Hon önskade få någonting för det var ett giftermål. Det brukade vara sedvanligt då. När den utlärde Messias hörde denna trumma så riktade han sin fokus på det och sa det. Säg till denna kvinna att inte hon ska slå på trumman, men ge henne det hon önskar. Han gav henne då 4-5 rupier. Hon sa sedan, det är kallt nu. Jag fryser. Då fick hon ett täcke också av den utlärde Messias. Men hon fick inte slå vidare på sin trumma. Mirza Bashir Ahmad berättar. Först och främst bör man komma ihåg
att den utlovade Messias inte tyckte om någon särskilt plagg. Han hade väldigt enkla kläder. Han fick många i gåva också. Särskilt han fick kläder i gåvor ofta av sina vänner och han brukade använda dem. Men ibland brukade han också sy kläder åt sig själv. Till exempel, han köpte själv sin egen turban. Han brukade också samtidigt dela ut kläderna till alla som behövde och begärde från honom. Ibland hände det att han gav bort en kläder som en plagg som välsignelse. Och han köpte sedan nya kläder i utbyte. Vissa brukade göra så att de gav huzur kläder i gåvor i utbyte med att de fick ta hans välsignade kläder. Mufti Muhammad Sadiq Saab berättar att den utlovade Messias sa det till honom: jag har en liten koran som är väldigt vackert skriven och jag tycker om den. Men en person bad om den och jag gav den till honom. Så att jag inte skulle neka hans begäran. Qureshi Sheikh Muhammad Saab berättar han arbetade som postmästare. Han berättar att en gång hände det att det kom många money orders till den utlovade Messias al-Islam. Och jag delade ut dem i staden. Runt klockan 4 kom jag tillbaka till kontoret och skulle ge kvittot för det till chefen. Men då märkte jag att jag gett 6 rupier extra till någon. Jag blev väldigt orolig. För det som hade givits till den utlovade Messias var en stor summa. Så det kunde hända. Postmästaren Al-Atitta, som var en fiende till församlingen, sa: det är bättre att du går och frågar Mirza Saab om detta. Jag önskar inte göra det, att jag skulle besvära Huzur. Men eftersom min chef insisterade så gick jag till Huzur al-Islam och sa det: Huzur, idag har jag misstag gett 6 rupier extra till någon. Huzur sa det: Mia, jag vet inte hur mycket jag tog emot. Och jag har redan spenderat något utav det. Alltså gett den till människor. Men du är en fattig person. Jag ger denna summa till dig. Men var försiktig nästa gång. För du är fattig. Detta visar den utlovade Messias givmildhet och omtanke för de fattiga. Mir Mehdi Sensa berättar: en gång hände det att Muhammad Hasan Saab bad mig en kopia av boken Chashma Masih. Det bör finnas ett x antal utav dem i kontoret, för ibland begär regeringen att man ska ge dem. Så nu fanns det inget extra kopia som jag kan ge till honom, sa han. Men du kan be Hazrat Saab, den utlovade Messias, som han kan ge dig en kopia. Då skrev Maulvi Saab till Huzur att han ville ha en kopia av den boken. Det finns bara 20 kopior kvar. Och jag behöver en utav dem. Om det inte är skada kan du skicka en bok till mig. Huzur al-Islam sa det: ta en kopia. Och undertecknade detta. Här visar det också att Sahaba var väldigt ärliga. Och de sa att det fanns så många exemplar. Men de kunde inte ge det eftersom de var pålagda av regeringen. Och de begärde det väldigt ödmjukt. Och detta visar den inställning man bör ha, berättar Huzur. Det visar också Huzurs givmildhet eller islam. Att även om
Han hade kopior i reserv för behov. Men om någon bad om någonting så avvisade han inte detta. Ibland hände det att Pandit Mohanlal, som var en ung hindu, brukade komma med brev från Lekram, en fiende till Huzur. Eftersom de hade gamla familjeband till en utlovad Messias al-Islam, Mohanlal. Då brukade Mirza Sahib aldrig låta honom gå utan någon gåva, någon frukt eller någonting. Det var en särskild gåva vid den tiden. Mohanlal berättar att för skribenten Sheikh Yaqub Ali hade också goda relationer till honom. Han brukade alltid säga att den utvalde Messias var väldigt givmild och generös. Han brukade alltid le när han träffade mig. Och han låt mig aldrig återvända tomhänt. En gång det hände att han gav mig väldigt goda utsökta äpplen som jag tog med mig. Pandit Lekram hade också för vana att när jag kom tillbaka till honom så brukade han fråga vad har du hämtat. Jag brukade säga att jag har hämtat äpplen. Så sa han, ge mig, jag vill också äta dem. Mohanlal berättar, jag skrattade mot honom och sa det, vill du ha fiendens gåvor? Du bör inte äta det. Du som är fiende till honom. Varför vill du ha hans saker? Han tog då äpplet från min hand och började äta. På detta sätt har han alltid fått kärlek av den utvalde Messias al-Islam, även om han var hans fiendes budbärare. Munshi Zafar Ahmad Sahib berättar, den utvalde Messias hade myrra. En gång hände det. Jag bad honom om detta och han gav mig så mycket jag ville ha. Jag tog upp lite och han log och sa det här är ingenting. Och sen gav han mig ytterligare så att jag kunde använda det. Det här var någonting väldigt värdefullt. Myrra är fortfarande värdefullt och används för olika syften. Men den utlovade Messias brydde sig aldrig om någonting var värdefullt eller inte. Han brydde sig om sin moral och att den skulle vara utsökt och värdefull. Hans smärta för hans vänner visades på följande sätt. Hakim Fazlur Rahman Sahib berättar att min fru fick ett barn. Och 7:e dagen hände det att hon led av smärtor, verkningar. Det var en sjukdom som var spridd just då. Därför var vi väldigt uppmärksamma. Efter Maghrib gick jag till den utlovade Messias al-Islam och bad honom att be för min hustru. Han sa, det här är ett farligt tillstånd. Skynda dig. Genom 10 mått av hing, ett läkemedel, och meddela mig om varannan timme. Efter Isha gick jag åter och sa det, nu har sjukdomen ökat mer. Hon blir mer sjuk. Hon sa det, ge 10 mått av konin, ett gift. Ge mig meddelande efter en tid. Och tro inte att jag somnat, utan kom upp, ropa från trappan. Efter en timme gick jag dit och sa det, hon mår inte bättre. Han sa det då den utlovade Messias. Ge 10 mått av myrra. Han sa det, jag har inte myrra just nu. Huzur tog då myrra med sin egen hand och gav honom. Sa, detta är 10 mått. Huzur, det här är för mycket, sa jag. Men jag sa, ta med dig lite extra, du kan använda det sen. Jag gav detta till patienten, min hustru. Efter en timme gick jag tillbaka och sa det, han har blivit mer sjuk. Huzur sa, ge 10 mått av kastrol. Det gav jag då till min hustru. Efter detta spydde hon. Och det här var det sista steget av sjukdomen.
Efter detta förlorade hon andan. Hon drog bak sin nacke, blev mörk i ansiktet och tungan stängdes. Jag rusade mot den utlovade Messias hus. Huzur hörde mig, öppnade dörren och sa det, vad har hänt? Jag sa det, nu är det väldigt allvarligt. Hon kan inte andas. Det är meningitis hon lider av. Huzur sa, vi har gjort allt det som står i vår världsliga makt att göra. Nu återstår bara en makt och det är att be. Gå, jag ska be för din hustru och jag ska resa mitt huvud när hon blir frisk. När jag hörde detta gick jag till min hustru och sa det till min hustru. Nu behöver du inte oroa dig längre. Nu kommer han själv att se till dina besvär genom sin bön. Klockan 2 på natten och jag kom hem och fann och såg att min fru var sjuk och jag gick till andra rummet och började be. Den utövade Messias sa också att jag skulle be. På morgonen vaknade jag av att någon tallrik slog mot en annan. Jag fann då min hustru diska. Och jag frågade, hur mår du min fru? Hon sa det, du somnade och jag efter 2 timmar så var Gud nådig mot mig. Alhamdulillah Rabbil Alamin. I denna incident finner vi vilken omtanke den utövade Messias hade för sina vänner och också hur givmild han var mot dem. Vilken hög nivå av givmildhet han hade. Sheikh Yaqub Ali Sahab berättar att i Qadian fanns det någon som hette Nihal Singh. Han var i armén tidigare och fick pension därifrån. Hans hus var nära en av Jamals fiender. Och det var genom honom som Hazrat Maulvi Nuruddin och andra sahaba det gick en falsk åtal mot dem, väckte falskt åtal mot dem. Och han brukade alltid försöka skada Ahmadiyya-muslimer genom olika knep och var förolämpande mot dem. De här dagarna när han hade väckt det här åtalet så behövde han myrra för en av sina nära släktingar. Och han kunde inte få det någonstans. Det här var väldigt värdefullt och var svårt att få tag på. Då gick han till den utlovade Messias och bad om myrra. Någon sa till honom. När Huzur hörde detta så skyndade han dit och tvekade inte minsta. Utan gav honom omedelbart, gick in igen och hämtade myrra för honom omedelbart. Han hämtade då ett mått av myrra. Sheikh Yaqub Ali Sahab berättar att när pesten spred sig i Indien så lät den utlovade Messias förbereda medicin på uppenbarelsens vägledning. Den hette Tiryaki Ilahi. Det fanns ingen fast ingrediens. Utan som Gud uppenbarade honom genom Wahi Khafi så brukade han ge det. Han brydde sig inte om hur mycket av varje ingrediens han skulle lägga i, utan allt var styrt genom Guds vilja. Det var tusentals olika värdestenar och värdefulla ingredienser i det. När medicinen var färdig så var han så väldigt givmild och delade ut den. Och tog inte en enda öre från någon. Han skickade till och med medicinen på egen kostnad till personer. Dr. Sadisa berättar att en person ville ha en mått av denna myrra. Då gav Huzur honom öppenhjärtligt av denna myrra. Jag själv behövde, berättar Irfani Sahab, ett mått av denna behandling. Då gav han mig ett stort mått av det. Det var inte Huzurs sedvana.
Ibland brukar han ge hela flaskan. Ibland brukar han ge myrra till sina egna fiender, och jag har berättat den tidigare säger om detta. Sheikh Mohammed Nasim Saab berättar: en gång hände att vi behövde kusturi, en värdefull ingrediens som tas från renars lever. Hazur gav då öppenhjärtligt mer än vad jag behövde. Munshi Zafar Ahmad Saab berättar: en person hade strävat väldigt hårt för att få tag på en medicin, ett ingrediens, och gav den till Hazur. Gav också ingredienserna, receptet. Den här vännen ville inte ge receptet till någon annan. Jag gick till Hazur och sa det, att han har givit dig en medicin, ett recept, och du har en flaska av den, jag vill ha den. Jag vill ha receptet till den. Hazur sa, receptet finns i flaskan. Så jag tog både medicinen och receptet. Jag visade för den här vännen och sa, se, du vill inte ge mig, men Hazur gav mig den. Då gick han till Hazur och sa det, Hazur, ni har gett den till någon. Jag sa, han bar den från oss och vi gav den till honom. Hazur sa också att min far hade en receptbok. Du kan välja vilket recept du vill därifrån. Mufti Muhammad Sadiq Saab skriver i ett brev till den utlovade Messias al-Islam: på grund av graviditet så lider min hustru av sjukdom och vi kan inte laga mat. Vi lagar brödet utifrån. Men vi kan inte laga någon gryta. Kan jag få lite grytor från Langar under tiden? Alltså den utlovade Messias kök. Hazur skrev då till Mir Najmuddin Saab, som var chef för Langar, att han behöver gryta från Langar. Du bör skicka det till honom dagligen. Muhammad Ismail Saab berättar att den utlovade Messias al-Islam skickade en delegation till Nisiben för att ta reda på den Jesus al-Islams livsförhållanden. Det var 2 personer som ingick i denna delegation. Och den tredje var fader till skribenten, Mia Jamaluddin Saab. Och de hade anlitats genom att kasta lott. Hazur gav dem 50 rupier var. Och sedan anordnades en sammankomst för att ta farväl. Men efter man fick avbryta delegationen av vissa anledningar. När den avbröts så skickade den här personen tillbaka de 50 rupierna han fick av Hazur. Men då sa den utlovade Messias, det vi har gett till någon tar vi aldrig tillbaka. Min far kom hem och berättade detta för mig. Mirza Ghulam Hussain Saab berättar att år 1894 eller 95 så var det Jalsa Salana i Qadian. Det var en kock som hade lagat maten. Han sa till den utlovade Messias al-Islam att shabdeg är en väldigt utsökt maträtt. Den har olika kött och grönsaker och ska tillagas hela natten. Hazur sa det, tillkallade mig och sa det, Shah Saab, det du gillar, hur mycket du behöver, du ska få de ingredienserna. Så vi köpte kött och vi köpte grönsaker, rödbetor och så vidare. Vi hade 4 stycken grytor som tillagades. Och riset var också utsökt som vi köpte in. På morgonen så serverades den här maten enligt önskemål. Mirza Bashir Ahmad Saab berättar att Munshi Zafar Ahmad Saab skrev till mig att en gång hände det
på Jalsa Salana att vi inte hade något att spendera. Vi hade inga utgifter att göra utgifter med inga pengar. Det fanns inte regelbundna kontributioner till Jamaat Janda. Då gav den utvalde Messias Islam själv summor för att fylla underskottet. Min Nasir Nawab Sahab var ansvarig för langar. Han sa det, på natten har vi ingenting att laga för våra gäster. Vi har inga pengar kvar heller. Eller ingen mat. Hazur lät då sälja sin hustrus smycken för att få till pengar. De här smyckena såldes då. Och gästerna fick något att äta. Efter 2 dagar så var pengarna åter slut. Vi har inget för imorgon, sa Mir Sahab till Hazur. Vad ska vi göra nu? Hazur sa, vi har gjort vad vi kunde ytligt sett. Det vi hade vi gjort. Nu behöver vi inte göra något. Han vars gäster det är kommer själv se till dem. De är Allahs gäster. Han kommer själv se till deras behov. Nästa dag hände det att klockan 8 eller 9 på morgonen när budbäraren kom, så kallade Hazur på mig och Mir Sahab. Det fanns 10 till 15 money orders där från olika ställen. De innehöll 50 rupier eller 100 rupier. Och där stod det att vi kunde själv inte närvara. Men det här är för våra gäster. Gästerna du kommer ihåg. Hazur tog emot dem och skrev tillbaka. Det fanns också andra personer där just då. Hazur sa, likt en världslig människa förlitar sig på penningpungan har eller kistan. Så sådana som förlitar sig på Gud har större förlitan på honom. Och Gud skickar då enligt deras behov pengar. Eftersom Hazur hade sagt att det var Allahs gäster, så visade han en ståndfasthet, komplett ståndfasthet. Mir Rahmatullah Sahab berättar att den utvalde Messias Islam brukade säga att olika former av pest samlar sig, men folk vänder sig inte till Gud. De dör av hunger. Efter 3 år så föll en stark pest. Och Hazur sa det att i hadith står det att under den utvalde Messias tid kommer det drabbas av kahet, alltså pest. Guds löfte uppfylldes. Å andra sidan så uppmanade han Khalifatul Masih den förste att vi bör se till att uppfylla behoven för våra medlemmar. Han lät samla ransoner för pest, för pandemin. Han sa till Maulvi Sahab, och Maulvi Sahab köpte då 30 säckar av mat. Det var brist på resurser. Han sålde alla sina smycken hemma. Och Hazur gav den Messias 700 rupier för att köpa vete. Det var en stor summa på den tiden. Maulvi Sahab bad Mir Najmuddin Sahab att köpa detta och han skickade iväg honom till marknaden. Han köpte den här på marknaden och sen då kom det folk från området Bekanir till Qadian och migrerade dit. Och de var hungriga. Hazur sa då att det bör alltid tillagas bröd i langar. Och brödet bör vara färdigt. Mir Najmuddin Sahab sa ingen ska gå tillbaka tomhänt. Efter några dagar så tog veten slut. Då talade Hazur och sa det följande. Det är tillfälligt. Vi måste ibland göra vissa uppoffringar. Det är inte alltid man behöver göra sådana uppoffringar och få sådana belöningar. Det här är särskilda dagar för att uppleva Guds välvilja. Må Gud ge er till möjlighet att göra detta.
Då kom omedelbart pengar från olika ställen. Och på så sätt kunde vi genomgå den här pandemin. Det som kom för att söka skydd fick mat omedelbart. Hazur sa det. Jag har sett i en tidning, läst i en tidning, att i ett land dog så många barn av hunger. Man får inte tillgång till vete. Det är Guds straff att man inte får det. Han sa det flera gånger, att må Gud förbarma sig. Och han sa till Mia Najmuddin, och då säger vissa delar av världen pågår dessa situation. De kan inte köpa vete och de dör av hunger och fattigdom. Det är med Guds nåd att pengar skickas till dem. Och Jamaat försöker också hjälpa dem på olika sätt. Må Gud ge dem möjlighet att hjälpa dem. Mer än vad de gör. Qazi Nur Muhammad Sahib berättar. Under den andra khalifens tid hände det att jag övernattade och studerade i Darul Masih. Den utövade Messias al-Islam. Vi kommer inte ihåg hans ord. En gång hände det att Hazur al-Islam kom med en bunt sedlar och gav till Mullah Nur Muhammad och hjälpte honom. För att stå för Langars utgifter gav Hazur pengar från sitt eget hushåll. En gång hände det. En person berättade att jag fick så ont i halsen att jag kunde inte se ett ord. Den utlovade Messias al-Islam sa till Maulvi Nuruddin att behandla Chirags hals. Han kan inte säga någonting. Maulvi Sahib försökte behandla men inget hände. Dr. Yaqub Beg Sahib såg min hals. Hazur sa, om ni ger mig tillåtelse vill jag göra kirurgiskt ingrepp på honom. Hazur var tyst då. Efter några dagar när det inte blev någon förändring sa Hazur själv till Chirag, nu kommer vi att behandla dig. Det var med Guds nåd att det kom en medicinläkare. Hazur öppnade vad han hade med sig och sa det. Här är din behandling. Jag kommer göra ett recept för dig. Han hämtade då en stark krydda. Den tillagades och det var väldigt gott, berättar Chirag. Hazur åt själv från den. Efter det mådde jag bättre, berättar Chirag. Då gav Hazur hela bägaren till mig och sa du kan få den. Och jag åt den med glädje. Mirza Afzal Beg Sahib berättar att jag kom till Qadian första gången år 1898. Min far arbetar i domstolen.
मुख्तार अदालत ने तालीम हासिल करने के लिए तालीम इस्लाम हाई स्कूल में दाखिल कर दिया और बोर्डिंग Han skickade mig till studier för att खाने पीने का lära mig rättsjuridik. था खाने के मुतालिक कुछ शिकायत Jag bodde nära हज़रत अक़दस मसीह matserveringsstället. का जिक्र किया Det fanns klagomål på maten och Huzur skickade då budskap till den uttalade Messias och sa att det är inte bra mat för barnen. से मिला करेगा Då sa den uttalade Messias, de kommer få mat från hemmet. से हमें आता Maten tillagades då hemma hos Huzur al-Islam i flera månader. मिठाई वगैरह भी खाने के लिए भेज Han skickade också mango och sötsaker dit till barnen. ख्वाजा अब्दुर्रहमान साहब कश्मीरी ने Raja Abdurrahman Sahab berättar कि हाफिज हामिद अली साहब मरहूम till Mirza Bashir Ahmad Sahab att Hafiz Hamid Ali Sahab sa det. के पास कहीं से रुपया आता था När Huzur fick ta emot pengar और बिला गिनती så tillkallade Huzur mig और फरमाते थे och sa det. Just nu kan du ta rupier. Jag vet inte när jag får det igen. Jag sa, Mirza Bashir Ahmad Sahab berättar att Hafiz Hamid Ali Sahab tjänade i madrasa och alla hans hemmets utgifter stod den uttalade Messias för. हज़रत खान साहब सैयद गुलाम हुसैन साहब बयान Khan Sayyid Ghulam Sahab berättar en gång hände det att Huzur gav mig, भेजा कि बटाले से skickade mig från Qadian till Batala för att hämta en paket. लेकर आओ बिल्टी आई है और 5 रुपए भी मुझे दिए Han gav mig också 5 rupier. ले आओ बटाले से पार्सल अंगूरों की टोकरी थी जिस पर से Det var en korg med vindruvor. När jag hämtade korgen टोकरी काट så sa Huzur, के दोनों हाथों से अंगूर निकाल कर öppnade Huzur den, tog druvor och gav till mig. Det här är till dig, रकम पौने sa han. वापस करने चाहिए Jag gav tillbaka återstoden av de 5 rupierna. Men Huzur tog med sig korgen och sa det. Vi tar inte räkenskap från våra vänner. Då var jag 15 år gammal bara, berättar den här personen. Munshi Qazi Bambu Palem Sahab berättar मोहम्मद अली साहब और ख्वाजा कमाल att Mauli Muhammad Ali Sahab och Khwaja Kamaluddin Sahab, de arbetar i domstolen आपस में उनका मुश्तरका काम था och de var kollegor. साहब का Mauli Muhammad Ali Sahab kom till Qadian och Khwaja Sahab blev kvar där. अलैहिस्सलाम पर मुकदमात जो थे गालिबन करमुद्दीन के मुकदमात का जिक्र है कि उनकी पैरवी के लिए Det var flera åtal mot den utlovade Messias och då brukade Khwaja Kamaluddin Sahab komma från Peshawar. मस्जिद में तशरीफ लाए Och Huzur var i Masjid Mubarak. कि हुजूर खुदा और रसूल ही जानता है Khwaja Sahab blev väldigt ledsen och sa, Gud vet bättre hur jag kom hit. किराया के लिए रकम हासिल करके यहाँ तक Jag hade inga pengar att resa, men jag har gett bort mina värdesaker för att få respengar. Huzur sa det till Khwaja Sahab. Khwaja Sahab, behöver du pengar? अंदर गए Då gick Huzur in och gav och Khwaja Sahab följde med. Han öppnade en låda हाथ से भरकर दुआएं होंगे उस och ख्वाजा साहब की झोली में डाल दिए han fyllde sina händer med pengar och gav till Khwaja Sahab. Behöver du mer eller räcker detta? Khwaja Sahab sa det räcker. फिर बाद में मस्जिद मुबारक में गिना Efteråt räknade Khwaja Sahab pengarna och det var 300 rupier han fick. Nästa dag gick han till Gurdaspur. वो रुपया अनगिनत ही उनकी झोली में डाला और हजरत साहब की आम आदत थी कि रुपया खादमों को भी गिनकर नहीं देते थे Khwaja Sahab, Huzur brukade aldrig räkna när han gav pengar till sina nära. रहने का इत्फाक हुआ है कभी किसी खातम से हजरत साहब हिसाब नहीं मांगा Huzur hade aldrig bett någon om återstoden, om växelpengar. Utan han gav utan att räkna till sina nära. का ये जिक्र करते हुए क्या लिखते हैं En person som nämner den incident med Khwaja Sahab säger से मुनक़ते हो चुके att Khwaja Sahab som idag har vänt sig bort från Jamaat हैं और मोहसन बाप की औलाद से बैर और दुश्मनी रखते हैं och har fiendeskap mot sin välgörares barn, alltså den uttalade Messias barn, Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahab. से उनको दुश्मनी है हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की नवाज़शों और करम फरमाइयों Han bör komma ihåg, बहुत बड़े तजुर्बाकार हैं han har stor erfarenhet av den uttalade Messias givmildhet. बेशकरार रकूम उन्होंने ली Han har fått stora delar pengar, men trots detta så har han aldrig erkänt लेने के बाद ही कभी बताया नहीं eller berättat för någon एहसान का शुक्रिया अदा किया och inte heller visat tacksamhet. मारते रहे Och han brukar skryta om vad han har gjort för Jamaat. बहुत बड़ी खिदमत कर रहा हूँ
Han brukar säga jag har gjort väldigt stor tjänst för Jamaat. मैं उसे मौसम खुशी और एहसान फरोशी समझता Jag anser det vara otacksamt. हूँ। करमदीन के मुकदमा När Maulvi Karamdins rättsfall pågick i Gurdaspur में उन्होंने så hände det att Khwaja Kamaluddin Saab visade ett brev för Huzur से आया था att han hade rest från Peshawar och spenderat stora summor pengar för att resa. Huzur gav honom då 500 rupier आया 100 och sa sedan jag kommer ge dig 100 rupier per månad. रुपये महवार देते रहे। खास तौर पर अहबाब ने हजरत की तारीख पर बहुत बड़ी रकम अखराजात मुकदमा के लिए भेजी थी। Folk hade skickat pengar för rättsfallet som Khwaja Saab tog emot. Huzur frågade aldrig hur mycket han hade tagit emot. के अलावा Trots detta लतीफ साहिब शहीद हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के लिए कीमती कोट Khwaja Abdul Latif Saab, martyren, gav en värdefull gåva till Uttar Messias. मुझे इनायत कर दें। Han bad sedan Huzur om en rock från Huzur. दाखिल हुआ करूँ और उसकी बरकत से फ्री के मुखालिफ वकील और अदालत से मेरा रोब हो। हजूर ने हंसकर ये कामदार कीमती चोगा ख्वाजा साहब को दे दिया। वो Khwaja Kamaluddin bad om denna rock så att han skulle ha på sig den i domstolen. Och Huzur log och gav den till honom. इनका यानी लेदर का बना हुआ अच्छी अलग Den var av läder och väldigt hög kvalitet. आजकल भी लेदर जो लिबास से बड़ा कीमती समझा जाता है उस ज़माने में भी था। वो कोट भी आपने ख्वाजा साहब के मामले Han gav då denna rock till Khwaja Kamaluddin Saab så han kunde bära den i domstolen शेख हामिद अली för att göra intryck på andra. Sheikh Hamdali Saab berättar att till den sista åldern साहब नहीं मांगा। så har Huzur aldrig frågat hur mycket jag spenderat och han har aldrig blivit upprörd heller. En gång hände att jag gick till Lahore साहब ने 700 och Maulvi Nuruddin Saab gav mig 700 i uppgift och jag hämtade dem tillbaka. वॉचर था कुछ Det var en money order någonting som han hade fått där. Jag köpte någonting också. वापस लाया। Jag kom tillbaka med 50 rupier som hade återstått. उसका हिसाब मैंने हजरत साहब को दिया। Jag berättade för Huzur exakt vad jag hade spenderat. Huzur sa jag har inte bett dig om räkenskapen. अहमदुद्दीन साहब बयान करते हैं Sheikh Hamdali Saab berättar. इस्लाम ने En gång hände det att en utav Messias islam सर मियां नबी uppmanade någon पर जाओ att gå till en person i Amritsar och gav ett brev som han skulle överlämna. वो जल्दी ले आना। Se till honom och köp de sakerna och hämta dem till mig och kom tillbaka tills imorgon. पहुंचा Jag kom lite sent. मियां करमदाद साहब Mia Karamdad Saab som var Huzur betjänt जाओ और अहमदुद्दीन को मुनस्सर भेजा था। वो tillkallades för att hämta mig för han har inte kommit tillbaka. Ta reda på var han är. करमदाद साहब को मैं मिल गया। På vägen träffade jag honom. Han sa Huzur, fråga efter dig. Han är orolig för dig. मसीह अलैहिस्सलाम När jag skyndade mig till en utav Messias तो पहले ही हजरत हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आप så sa Huzur, तो नहीं हुई har du besvärats på vägen? Jag sa, nej jag har inte besvärats. हाल दरियाफ्त करने से मेरा दिल बाग बाग हो गया कि मेरा हाल När han frågade hur jag mådde så blev jag väldigt glad förstås. और कुछ पैसे वापस देने चाहे। Jag önskar ge tillbaka något av mina pengar och Huzur sa det. ऐसा है मैंने अदब Vad är detta papper? Jag sa det. साहब है और ये पैसे Där står det räkenskapen för utgifterna jag gjort. Han sa kärleksfullt, Huzur, हिसाब vad är det för räkenskap mellan dig och mig? में खर्च कर लो। Ta pengarna, du kan behöva dem senare. बहुत खुश हुआ। Jag blev väldigt glad på detta. अली साहब इरफानी Sheikh Yaqub Ali Saab berättar skriver att Hazrat Maulvi Nuruddin Saab आपसे en gång hände det. Han tog lån av Uttar Messias. रुपया को हजरत की खिदमत में वापस भेजा। När han ville skicka tillbaka pengarna så Huzur tyckte inte om det och skickade tillbaka pengarna. अपने रुपये से अलग समझते हैं। Han sa, anser du mina och dina pengar vara separata, åtskilda? Sheikh Yaqub Ali Saab berättar att när Huzur ये भी इल्म हुआ कि खुदा ताला ने आपको बशारत दी है कि बादशाह तेरे कपड़ों से बरकत ढूंढेंगे। uppmanade de väl, Gud hade informerat dem att kungar kommer söka välsignelse för dina kläder. Och då brukade folk be Huzur om hans kläder. Och ibland hände det att Huzur lämnade ut allt och hade bara det han hade på sig. तो शेख शगूर अली साहब इरफानी कहते हैं Sheikh Yaqub Ali Saab berättar, साहब को इब्राहिम Mira Abbas Ali Saab के पास आए खर्च कर लेने की इजाज़त दे दी आपने। ये वसअत हौसला और फयाजी का एक मामूली fick också en liknande generöst påbud av Huzur. कहते हैं Munshi Zafar Saab berättar att Mirza Nizamuddin Saab och Mirza Imamuddin Saab som var församlingens starka motståndare. रिश्तेदार भी थे लेकिन De var också släkt till honom, men de hatade Jamaat. Men när helst de bad om någonting så brukade Huzur ge dem det omedelbart.
En gång hände det साहब ने 50 रुपया या कुछ कम att हजूर से तलब किए और हजूर ने फौरन हाफिज अहमद अली के हाथ Mirza Bashir Ahmed Sahab berättar, Dr. Mir Muhammad Ismail Sahab berättar för honom att Abdul Mughni Sahab Arab en dag berättar om Khalifa Awals tid. Hur Huzur var så givmild. का जिक्र किया कि हजरत साहब की सखावत का क्या कहना, यानी हजरत Det hände aldrig att jag drabbades av bekymmer. Huzur gav mig allt jag behövde. Huzur gav mig till och med mer än vad jag behövde. Och brukade ge utan att jag frågade. När Huzur dog så brukade Hazrat Khalifa Awal, den första kalifen, खलीफा अव्वल, inte, हालांकि वो इतने सखी मशहूर han kunde inte uppfylla mina behov. Jag skrev då till honom att ni har blivit Huzurs khalifa, men ni uppfyller inte mina behov. के खलीफा तो बन गए, Men ni har inte, मेरी हाजात पूरी। Huzur brukade behandla mig på det här sättet. हजरत साहब Då sa Khalifa Awal, han hjälpte mig, इस पर हजरत खलीफा men jag svär vid Gud, मेरी इमदाद की, han kunde inte uppnå samma nivå. En gång kom en fattig person till den utlovade Messias och stal lite ris. Det blev höga rop i hemmet där hon tillfångatogs. Huzur höll på att arbeta med något. När han hörde detta kom han ut och folk berättade för henne att den här kvartiga kvinnan hade snott lite ris och folk förebrådde henne. När den utlovade Messias fick reda på detta så såg hur hon såg ut, utmärglad. Så sa han, hon är hungrig och fattig. Ge henne något och anklaga henne inte för saker. Dölj hennes brister som Gud döljer brister. Mirza Bashir Ahmed Sahab har också nämnt en incident att ingen ska anse här att detta är att Huzur uppmuntrar stöld. Att en stöld uppmuntras till stöld. De inser här att det här var Huzurs egen egendom. Och den här kvinnan var en fattig kvinna. Det här var inte uppmuntran till stöld. Utan det var omsorg för de fattiga. Och det visas från hadis också. Att den helige profeten sallam under sådana tillstånd. När tjuven var fattig. Om han tog något för att äta. Så brukade han inte anse det var stöld. Utan brukade ge det upp frikostigt. Det var så den utlovade Messias brukade följa sin ädle mästares exempel. अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला अब्दिकल मसीहिल मऊद व बारिक वसल्लम। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.